och där tar borta laget ledningen med 1-0. Ganska slumpartad, där lite flipperspel. Han flyttar på Precious Johnson. Ja, bra crosspassning, nu är läge här. Och nej, det är stolpen och Linköping har ett andra läge och stolpen igen och nu då, där kommer 2-0 målet för Linköping. Och där har vi 3-0 målet på tilläggstid och det är nummer 99 Mustak Ahmadi som sätter den. Testa skott. Oj, vilket drömmål han bjuder på. Vilket drömmål, han sätter den i vänstra krysset.